Nu ska vi prata om något annat, för idag så släpper BRIS sin årsrapport för 2022 där man konstaterar en ökning av antalet barn som kontaktar dem och att det är, som rapportens titel antyder, osäkra tider. Och vi har Magnus Jägerskog från BRIS och Carina Jackson också från samma organisation vid bordet. Välkomna hit bara två. Välkomna. Tack. Ja, Magnus, vad kan du säga om den här rapporten? Vad visar den? Nej, men jag tycker att den beskriver, precis som titeln säger, osäkra tider. Det är väldigt mycket det som det handlar om. Vi kommer från en period med pandemi. Och precis när den på något sätt var på väg att kanske ebba ut så anföll Ryssland och Ukraina. Vi har sett ett år med ekonomisk kris som ju blir värre och värre och har blivit det under hela året. Och vi ser också en klimatkris som eskalerar. Och alla de här sakerna påverkar barn och unga i hög utsträckning. Så det är just där titeln osäkra tider. Det är väldigt mycket det som har präglat det här året. Mm. Och hur märks det då på barnen som hör av sig? Ja, men dels så får vi ju samtal från barn som handlar just om när Ryssland anföll Ukraina, att kommer jag vara tvungen att strida? Kommer Ryssland anfalla Sverige? Man hade frågor och funderingar kring NATO, vad det skulle kunna innebära, så att säga. Men också samtal om elpriser, om att inte ha råd att få mat på bordet. Den typen av frågor. Mm. Så att det är väldigt tydligt just hur, ja, men det som händer i omvärlden också påverkar barn i hög utsträckning. Just frågor om klimatet, de har blivit större och större under många år hos oss. Men det vi börjar se nu, det är att det nästan liknar vid kronisk stress. Alltså ganska allvarliga symptom också på klimatångesten. Mm. Carolina, du är som sagt kurator. Vad får du höra från barnen? Ja, men de vanligaste kontaktorsakerna är ju psykisk ohälsa, våld, övergrepp och kränkningar och familj- och familjekonflikter. Och de kategorierna har varit samma över tid. Men det vi har märkt är, som Magnus säger, att det finns en oro för om det ska bli krig i Sverige. Och barn har frågor kring det och frågor som vi inte har haft svar på. Men där det har blivit viktigt att tillsammans med barnet hitta strategier för hur man kan hantera de här känslorna. Och att också fortsätta göra saker som man mår bra av. För att det är det som fyller på våra batterier och som gör att vi orkar också bära det som, de jobbiga känslorna som det väcker. Och barn har också pratat om just klimatförändringar och klimatångest, och där också handlar om att lugna barnet och hjälpa till att hitta strategier för hur man kan hantera de känslorna. Mm. Och när det kommer till den ekonomiska liksom situationen så har barn också, ja, men haft frågor kring så här, hur de har märkt att vuxna pratar mer om elpriser, matpriser, hur man kan få pengarna att räcka till. Och där barn har funderat över, så, men vad kan jag göra för att hjälpa min familj? Och där de, ja, en del barn har uttryckt sig, ska jag sluta ta emot veckopeng? Ska jag sluta på en fritidsaktivitet? Mm. Så det är liksom de tre främsta liksom utmärkande sakerna som vi har märkt i samtalen under gången. Ja, men det är ju stora, det är svåra frågor. Om vi tar kriget och klimatkrisen, men det är inget som vi vuxna ens kan hantera eller liksom ta in allting som händer hela tiden. Går det att möta barnen där på något sätt? Absolut. Det är viktigt att det finns trygga vuxna runt barn när det är oroligt. För barn påverkas ju, ja, precis som vi vuxna. Men att vi vuxna har ett ansvar att faktiskt också hjälpa barnen att hantera de här känslorna. Och att, ja, men att man vågar stå kvar och kunna liksom ge strategier. Mm. Magnus, det finns ju såklart mycket att göra. BRIS är ju en del av att försöka hjälpa barn och ungdomar. Men vad behöver vuxna mer göra, så att säga, för att göra det lättare? Ja, men just nu så finns det mycket som man behöver göra från politiskt håll. Mm. Den ekonomiska krisen, den påverkar på något sätt alla. Men den påverkar vissa barnfamiljer otroligt, otroligt mycket. Och här behöver man göra barnkonsekvensanalyser snabbt. Och sen också snabbt kunna sätta in riktade punktinsatser mot grupper av barn, barnfamiljer, som vars ekonomi just nu riskerar att helt slå sönder. Så det är en del. Sen ser vi med oro på att vi har en växande ojämlikhet i vårt samhälle. Och det ser vi nu när vi befinner oss i olika typer av kriser. Att de kriserna slår inte heller jämlikt, utan det påverkar vissa grupper. Och vi behöver ju vända den här utvecklingen med skolsegregation, med bostadssegregation,
med att vissa grupper av barn verkligen inte får sina grundläggande rättigheter tillgodosedda. Mm. Sen också som Carolina just nämner att i tider av kris, men då behöver barn stöd. Och under fjolåret så har vi sett att samtalen till oss som till exempel barn- och ungdomspsykiatrin, elevhälsan, de har fullständigt eskalerat. Och det handlar om att man inte riktigt får tillgång till stöd, att man inte får det stödet som man anser sig behöva. Och det här är någonting som vi skriver mycket om i den här rapporten, att det finns ett jättestort behov just nu med riktade satsningar för samtalsstöd till barn också. Mm. Vad säger du, Carolina? Vad ser du är mest akut så att säga, för att stödja och hjälpa barn i Sverige? Men jag tänker att det är viktigt att både att barn liksom får den behandling, vård och stöd som de behöver och skydd om det är så. För vi har sett en ökning i allvarsgraden av samtal när det kommer till ätstörningar, suicid, självdestruktivitet. Och att också att det finns betonat att det finns många vuxna runt barn som faktiskt kan göra skillnad. Att man som vuxen vågar ställa frågor till barn hur de mår. Man behöver inte alltid ha svaren. Man kan alltid be att få återkomma och ta reda på mer och sen ge information till barnet. Men också att barn också får tillgång till liksom, mer stöd och att också får hjälp av vuxna att bli lotsade dit. Fler modiga vuxna som kan vara ett vardagligt medmänskligt samtalsstöd. Mm. Så jag tänker att det är viktigt. Mm. Hur oroliga är ni över den här utvecklingen? Man kan se det på lite olika sätt. Att samtalen till BRIS ökar, det tycker vi är bra. För det är fler barn som då får stöd. Mm. Så det finns ju positiva delar här också. Men det är klart att alla de här kriserna som överlappar varandra, Det väcker ju såklart oro på en massa plan. Och precis som Carolina beskriver också, så är det vissa samtalskategorier som har gått upp väldigt, väldigt mycket. Och det är ju oroande. Mm. Finns det något positivt där? Det är mycket som är tufft och tungt just nu. Jag tänker att det är jättebra att barn hör av sig och att man också vågar prata om hur man mår. Att det finns en större medvetenhet hos barn till exempel kring att ha ett språk för sexuella övergrepp till exempel. Och att det också finns många vuxna som faktiskt gör skillnad och att barn pratar om viktiga vuxna i deras liv. Och att anonymiteten är viktig, att barn har möjlighet att höra av sig på egen hand. Men att det också i det som ett första steg. Men att det sen också faktiskt finns vuxna omkring dem som vi kan hjälpa till att putta liksom dem vidare till att berätta också för barnen, för de vuxna. Tack. Mm. Tack så mycket för att ni kom hit. Carolina och Magnus för att ni kom hit.